här kvalitet här, inga B-grejer inte. Detta är grejer. B-kort? Det var inte B. Det här är inte B, det är mall i denna. Rum, rum, rum. Det här är inte B. Ja, men det är ju B ju. Och det är ingen risk, man får punka vänster bak heller.